Han är kungen med pungen som sprider sin säd. Drar sig kvinnfolk som hundar till hundor och träd. Markerar reviret som är nationellt. Sverige är hans harem i fred som i fält. När det bankas på stora trumman i media, då råder högtryck i hovets tankesmedia. Och Tarras Wahlberg får krupp när kvällstidningarna slås upp. Och kära kung Karl, vad har du nu hittat på denna dag? Han är mannen som tilltalas ers majestät och vars språkkompetens tycks mer avig än rätt. En ordekväll i brist med timing och stil och sviklig förmåga att gasa sin bil. Lagare som medicin och män opportuna, och vissa parasiter tycks alltid immuna. Men nämn ej pikanta detaljer, som att Karl står när andra skakar galler. Ta parti, visa empati för vår älskade monarki. Hans ryktes kan tycks nu aningen naggad. Vi får se om han gör en pastor Ted Haggard. Vi får hoppas att det inte slutar för illa för vare sig kungen eller la Camilla. Personangrepp i all ära, men skämt åsido, ordförrådet må vara snävt, men nej hans libido. Men journalister går på, oförmögna att förstå. Den SS i kunglig stress endast vilt sex kan lätta på. Och han vaknar ur sömnen av sitt eget skrik med mardrömmar om en tänkbar republik. Helgeron är att uttrycka sig milt om en pöbel som väljer sin statschef ej vill. Det går inte, kan inte, vill inte vi. Sen Gustav den sjätte, Adolfs från Fälle, har han tronat på tronen i vårt klassamhälle. Men ack vad han granskas i media uppbåden. Det var enklare för att vara kung av Guds nåde. Men jag säger helt utan illvilja, dra nu en skål för Knugen och Silvia. Och de löpsedlar vi serveras när vårt kungahus komprometteras. Vårt statsskick det vore rätt trist utan kungens mediaträningsbrist. Så blås fanfar för kung Karl, vår konung, för Sverige i tiden.